alla på Hyresgästföreningen. Sofia heter jag och jag älskar att odla. Jag odlar på en villatomt, jag odlar i mitt fönster, jag odlar överallt där jag kan odla. Och jag vill jättegärna ge er lite tips hur du kan komma igång med lite stadsodling där du finns på din plats. Och anledningen till att man odlar, det kan ju vara jättemånga olika saker, men det kan vara till exempel en närmare relation till där vi äter och där vi lagar. Kanske att vi inte vill ta mat från stora monokulturer, utan vi vill ha mat från lite mindre, småskaliga odlingar. Kanske att vi vill odla tillsammans med någon. Det är roligt att göra det här ihop. Det kanske är så att det här är framtidens matförsörjning, att delvis odla sin egen mat. Och att det transporteras mat över hela världen för att vi ska kunna äta. Det känns också sådär, tycker jag. Otroligt stor del av det vi äter där importeras idag. Så varför man odlar, det finns massor med skäl. Du kommer lära dig att uppskatta din mat och du kommer bli mycket mer svinsmart när du börjar odla. Det kan jag lova. Så vad är stadsodling? Det är jättemycket olika saker. Det kan vara att du har kryddor nere i din rabatt. Det kan vara att du har en bit mark på en innergård som du odlar antingen själv eller tillsammans med andra. Du kanske har en hink på balkongen som du odlar potatis eller någonting annat i. Eller så har du inomhusodling, kanske inte ens har någon balkong, men du har ett fönster som det är ljust och fint. Det går jättebra att odla där. Eller så kanske du har hittat en ödetomt någonstans i stan där ingenting vettigt verkar hända. Och så har du grillaodlat på den. Det kan också vara stadsodling. Stadsodling är där det finns plats. Där kan man odla.